högerkanten. Han har ju startat oerhört formstarkt och har naturligtvis fått självförtroende. Bra en mot en, så det här är ju en spelare ändå då i omställningsspel och fasta situationer som tror jag är den enda chansen som Åtvidaberg har i den här matchen. Går inte så snabbt i djupet här, utan Radetinac håller i. Mer av Radetinac här ute. Och så kommer skottet av Prins via Malmö-spelare in i mål! Ja, det är en slumpsituation. Bra ut av OFF är att fortsätta. De trodde att de skulle få en frispark i första läget. Man kan väl damma av den klyschan. Skjuter man inte så blir det inga mål. Det är ju ett försök här med att bara försöka styra in den här bollen med insidan av foten. Men den, som du säger, den tar på någon. Jag ser inte vem det är den tar på, men ställer ju Dahlin i målet totalt. Ja, det var en Prins, nummer 25. Hallingström har fyllt på bra här ute. Tänk också för ett lag som OFF, nya i serien. Ja, visst. Gör sig lite. Hoppas att någon annan lämnar över ansvaret. Jesper Arvidsson. Ja, den här bollen är fin fram mot Radetinac. Håller undan sin spelare bra. Så kommer bollen in i mitten också. Och här kommer skottet! Radetinac. Ja, så en liten lyftning mot bortre stolpen och den är lurig. Larsson kommer inte åt den där bollen. Publiktrycket på Råsunda. Thomson menade själv inför matchen att det här ska fungera som inspiration. Men det är klart, det är lätt att säga. Det såg inte så ut i första halvleken. Radetinac bak för Alberista Silva. Radetinac tar spelet, men nej, man måste hitta på någonting i Göteborg, för att det känns som sagt väldigt, väldigt krampaktigt och dåligt passningstempo för de för dagen vitklädda. Haris Radetinac kommer in i straffområdet, kan han skjuta med höger fot? In i box, Malle! Radetinac har med sig Hallingström. Radetinac mot Sebastian Eriksson. Får bollen lite för långt. Thomas Olsson trycker till Prodell ordentligt. Mitt för uppfattning istället. Haris Radetinac. Haris Radetinac. Bra fotparad utav Kim Christensen. Men det har varit ett väldigt missförstånd mellan Niklas Karlsson och Johansson. Da Silva är högst på den. Radetinac. Bra läge. Där kommer Doslic. Det är Doslic och det är straff. Det är straffblåst för Åtvidaberg. Dejan Doslic blir neddragen. Där i sin tur då vidare kan få tillbaka. Vad händer? Där kommer ett avslut. Och det är bra skott. Det är ett mycket bra skott och det är Malmqvist som räddar lågt nere vid sin högra stolpe. Och det är just Haris Radetinac som skjuter. Karlsson. Karlsson som gärna vill hitta ut till Radetinac. Da Silva. Kristoffer Karlsson. Här är Radetinac som vänder inåt. Tittar upp, kan få tillbaks bollen, får den här. Han spelar åt det här fyndigt. En bra boll av Prodell är det. Och här kommer Radetinac.
Tinnerholm med inkastet. Han som strax ska ut då. Haris Raditina. Radetinac. Gör det där bra. Radetinac. Radetinac gör det där väldigt bra. Radetinac. Brodell. Bra löpning av Radetinac som siktar in mot Bergström. Bergström tar ner bollen, kan skjuta, gör det i mål! Resultat. Da Silva lyckas inte rensa undan. Pontus Karlsson. Där borta finns Radetinac. Kommer han ta avslut? Han får in den bollen. Bergström! Och titta! 1-0! Såg först ut som att den skulle... Alvor Noss. Avväpnas utav Radetinac i backlinjen. Radetinac. Får fram den bollen till Prodell. Radetinac inlett matchen bra. In mot Prodell. Ekström han vins. Till Radetinac. Radetinac. Malmö leder med 2-0. Wilton Figueredo. Men man har också utvecklat det till att bli en mer ett större bollinnehav och mer spelande Lagström. En åtgärd. Här kommer Dauda. Och det är bra hemjobb av Radetinac. Högerbacken. Radetinac. Han gör det där riktigt bra. Sätter bollen på djupet. Martin Andersson in i spel alltså, verkar det som. Radetinac. Kan han skjuta också? Han kommer loss och det är bra. Mark. Radetinac en möjlighet, snabbt spelat. Inte mycket folk framför målvakten Wolf. Den blir långt slagen. Da Silva och det är 1-0! Ja då, han gör mål. Radetinac. Hans andra den här säsongen. Och det blev liksom så att Elfsborg inte kunde trycka bort den här bollen från egen by. Märkligt med tanke på matchbilden, men det var väl lite det vi sa. Fasta situationer, kontringar. Bergs melodi och han är stark i luften där. Mittbacken. Andreas Da Silva som egentligen bäddar för det där målet. Går upp och delar ut en tryckare också på Johan Karlsson. Och får fram bollen och han är påpasslig. Radetinac.